Hallå där! Ja, idag ska vi titta på ett klassiskt avsnitt från 88. Vi ska titta hur möjligheterna är att ta sig ur en bil som har hamnat under vatten. Ett mardrömsscenario kan det tyckas, men chanserna är faktiskt ganska goda att ta sig upp till ytan som vi ska se. En klart annorlunda testbil har vi också i det här programmet. Ett märke som vi bara körde 2-3 gånger under 25 år. Jag avslöjar inte vad det är för bil nu, men testfamiljen körde den också. Och Mimmis kommentar var att sätena är som att sitta på frusna falukorvar. Den motiveringen har jag aldrig hört senare, varken förr eller senare faktiskt. Och så ska vi kolla rondellkörning som kan vara rena rouletten när det gäller vem som har rätt och vem som har fel vid en olycka. Och så kollar vi in kopiorna. Fabriken som tillverkar kopior av klassiska bilmärken som Mercedes, BMW och Porsche. Och de här kopiorna, de säljs till högre pris än originalen. Ja, nog pratat, nu kör vi. Instängd i bil under vattnet. Mardrömmen blir verklighet i Trafikmagasinet. Vilka är chanserna att komma ut? Att krocka i rondell är som att spela roulette. Det är slumpen och inte reglerna som avgör vem som får rätt. Vår testfamilj provkör ett italienskt fullblod och berättar sina erfarenheter i Trafikmagasinet. Ja, välkomna till Falustudion och ett nytt konsumentprogram om bilar och trafik. Har ni någon gång undrat hur det känns att sitta instängd i en bil under vatten? Ja, sådana olyckor inträffar varje år när bilar går över kajkanter eller genom allt för dåliga isar. Ja, en som har prövat på det här och vet hur det känns är Anders Häggqvist. Välkommen Anders. Tackar. Och ja, det är en obehaglig känsla som jag helst inte skulle vilja vara med om igen. Ja, det finns många frågor om vad som händer egentligen när en bil går ner i vatten. Hur tar man sig ur? Speciellt i en modern bil med mycket elektronik, med elektriska fönsterhissar och elektriskt centrallås. Fungerar de också när bilen står på botten? Ja, vi bestämde oss för att undersöka det här och för ändamålet så valde vi en Saab 900 utrustad just med elektriska fönsterhissar och elektriskt centrallås. Men också med en manuell taklucka och den kom att få en avgörande betydelse. I den här bilen sitter förutom du Anders också en annan brandman, nämligen Thomas Samuelsson. Och eran uppgift det var att inte bara köra ner i vattnet utan också sitta kvar till bilen hade gått ner på botten. Det är för att undersöka vad som egentligen händer. Och det är dramatiska bilder vi kommer att få se. Nu börjar vi se vattnet komma upp mot vindrutan här i varje fall. Och snart så börjar vi komma upp i brösthöjd här. Ja. Kan fortfarande ställa in backspeglarna. Nej, nu åker det in vatten genom rutan och vi har inte gjort någonting. Den släppte själv här alltså. Nu börjar vindrutestolparna gå. Vi trycker upp rutan igen. Så. Testa låsen då. Fungerar inte. Nej. Nu är det dött. Vad är det för rök som kommer ut? Vänster bakdörr, ja. Vänster bakdörr ryker. Det måste vara någon kortslutning. Ja, det är någon kortslutning där på något sätt. Små puffar. Ja. Det röker och ryker.
ganska så obehaglig känsla i alla fall. Om det skulle vara verklighet. Mm. Jag tror inte man ska kunna hålla sig kall så länge. Jag har väl gått en 7 minuter och man fortfarande haft en bra möjlighet att gå ur. Ja, precis. Det lättvindigast måste vara att gå ur takvägen. Ja, helt klart. Sen efter 7-8 minuter så börjar bilen att sjunka fortare som vi kan se. Ja, det stämmer det. Det var lite luft kvar i, bak i taket. Sen gick det fort på slutet och sjönk bilen betydligt fort. Ni sitter fortfarande kvar med säkerhetsbältena på här. Men snart så ska ni försöka ta er ur bilen och då ska vi se hur det går till. Det är Thomas som börjar, Thomas som sitter på förarplatsen. Här använder ni syrgas också? Ja, eftersom vi skulle vara under vattnet några minuter och så det var väl lite länge att hålla andan kanske. Men han har inga större problem att ta sig ur som vi kan se. Nej, vattenfylld bil så går det jättelätt faktiskt att öppna en bil. Och här är det din tur. Du tar takluckan. Ja, eftersom fönsterhissarna har slutat att fungera så det fanns inget annat alternativ än att ta takluckan. Och det var ett mycket bra sätt att ta sig ur bilen på. Ja, vi gjorde det här provet under kontrollerade former. Vi hade grodmän utanför bilen i vattnet och ni hade också tillgång till syrgas. Men ni lät lite skärrade här och det kanske inte är så konstigt i och för sig. Nej, det var en obehaglig känsla trots den här säkerheten som vi hade runt omkring oss. Så var det en obehaglig känsla då vattnet steg inuti bilen och vi satt fast i säkerhetsbältet. Och låsarna slutade fungera på ett ganska tidigt stadium, centrallåset alltså? Ja, det stämmer. Vi hade inte varit länge i vattnet förrän de hade slutat att fungera. Sen började vindrutetorkarna gå och signalen hängde upp sig, men det var inte ni som startade dem utan det var elektriska kortslutningar. Ja, det stämmer. Likaså att det började ryka inuti hytten och det var väl någon kortslutning också. Hur känner man sig då? Ja, man känner sig rätt liten. Bilen flöt rätt länge som vi såg innan den sjönk. Det är ju inte alltid en bil flyter så här länge, men i vårat fall så höll den sig flytande uppåt ungefär 7 minuter. Och den tiden ska man väl kanske då utnyttja. Och det ska vi ta och titta på nu. Varför inte utnyttja de 7 minuterna medan bilen fortfarande flyter? Här har bilen nyss körts i vattnet och är på väg att vattenfyllas. Ni har tagit av er bältena och försöker öppna förardörren bägge två, men det är jobbigt. Det är jättejobbigt. Det går nästan inte. Trots att vi får trycka precis vad vi kan för att få upp dörren. Men takvägen är inget problem som vi ser. Du tar den här gången också. Ja, det är inga problem som sagt. Sen kan det förstås också variera hur länge bilen flyter. I vårt fall var det ju rätt länge. Man kan också tänka sig att bilen hamnar på taket. Dessutom kan man vara skadad när man sitter i den. Man kan alltså komplicera bilden mycket, men i det här läget som vi pratar om, vad är ditt tips? Ja, det är väl att man ska tänka på att de första minuterna medan bilen flyter, att utnyttja dem till så mycket man kan. Och det första man gör det är väl att man knäpper loss säkerhetsbältet. Och sedan tycker jag att man väljer att gå ut genom en fönster eller taklucka om man har sån. Och takluckan är väl att föredra, det går kanske lite lättare. Men fönsterhissar, en elektriska fönsterhissar fungerar också bra. Det såg vi på det här testen vi gjorde att de fungerade även 7-8 minuter under vattnet. Så att det har man lite tid på sig. Och att öppna dörr medan bilen fortfarande flyter, det är alltså jättesvårt som vi såg. Ja, det orkar man nästan inte göra. Då får man vänta tills bilen är nästan vattenfylld. Din erfarenhet utav det här, det är? Ja, det är väl man är en erfarenhet rikare och det är väl det som sagt var att man ska försöka utnyttja de första minuterna så mycket man kan. Tack Anders.
Ja, och sen bärgade vi bilen och vi har nu ett projekt på gång på att återställa den i körbart skick igen. Och det ska vi återkomma och rapportera om längre fram. Förra inslaget byggde på önskemål från våra tittare och det gör också dagens biltest. Prova något annorlunda, något sportigt och mer exotiskt står det ofta i breven. Och eftersom det är det sista programmet före jul så har vi tagit fasta på det och vi ska verkligen titta på en annorlunda bil. Bilen, det är en Maserati 425, ett ska vi säga italienskt fullblod. Och vi har valt att konsumentgranska den på exakt samma sätt som vi gör med mer vardagliga bilar. Det här är en drömbil som få har sett och än färre kört. Märket är Maserati från Italien och modellen Biturbo 425i. Biturbo, ja, det står för att modellen har två turboaggregat som gör V6-motorn mycket, mycket pigg. Det säger faktiskt bara vips, så är Maseratin borta. Maserati är ett klassiskt racer- och sportvagnsmärke från Italien. På tillverkningsprogrammet numera står enbart sportiga standardbilar. Den här fyrdörrarsmodellen 425 hör till de mest prestandavilliga som finns på den svenska marknaden. 0-100 klaras av på lite drygt 5 sekunder. Trots den rena sportbilsprestandan så är i alla fall 425an en fyrdörrarsbil. Om inte familjebil så går det i alla fall att åka fyra. Men för det nöjet så får man betala verkligt stora pengar. Eller vad sägs om 345 000 i grundutförande. Skyhöga servicekostnader upp till 3 000 mil 13 700 och bensinförbrukning 1,5 liter per mil. Och vad är det då för konkurrenter till det här verkliga lyxpaketet? Ja, vi skulle väl kunna ta en västtysk jämförelse, exempelvis BMW 730 för 338 600, också den fyrdörras med rak sexa, 185 hästar. Eller varför inte en liten Jagga, en Jaguar Sovereign för 361,7, fyrdörras med rak sexa på 203 hästar fast utan turbo förstås. Men tillbaka till Maseratin, vi tar väl och kliver in. Vad sägs om den här inredningen, äkta skinn, mocka och valnöt? Visst vattnas det väl i munnen på en bilentusiast. Det ser onekligen bra ut, men utrymmena är inte särskilt imponerande. De är inte större än en mellanklassbil som Ford Sierra. Men nog är det högklass på inredningen alltid. Växellägena, de ligger som på en racerbil, ettan neråt till vänster. Och växelspaksknoppen är förstås svarvad och polerad i ädelträ. En annan detalj, mest som image, är den klassiska Maserati-klockan. Den är väl knappast snygg, men som sagt just klassisk. Klassisk är också bakhjulsdriften. Det ska bara en sån här vagn ha. Framhjulsdriven Maserati, ja det vore en hädelse. En speciell differentialbroms för bakaxeln fördelar drivkraften till det hjul som bäst behöver den. Därmed ökas väggreppet. Ja, någon direkt familjebil är väl inte Maserati Biturbo, men vi kunde ändå inte låta bli att ge vår testfamilj en chans att känna på massen. Om inte annat så finns det i alla fall en ungdomlig entusiasm. Ja, visst låter väl kompressorhornen kul. Ja, som ni ser så är bagaget inte speciellt stort. Man får inte med två stora resväskor. Men däremot så fick vi med en resväska och sittvagnen som vi ju måste ha med oss eftersom vi har en treårig flicka. Två handbagage fick också plats och det finns lite plats kvar här till små väskor eller små kassar. Det var vad vi fick med. Ja, när man sen kommer till passagerarplatsen eller sittplatsen här i bilen så är jag inte speciellt imponerad. Jag måste säga att det känns som att sitta på, som på en hårdpumpad gummimadrass eller frusna falukorvar. Det är, känns obehagligt helt enkelt. Men det är klart att man är imponerad av skinnklädseln och ja, bilen ser väldigt fin ut inuti. Däremot så är den svår att växla om man inte tänker sig för. Lägena ligger långt ifrån varandra. Men det är en rolig bil att köra. Att prova på i alla fall.
Personligen har det varit en stor körupplevelse för mig. Man får vara lite försiktig, motorn är mycket stark. Det är för svenska förhållanden nästan otroligt. Jag tycker man sitter rätt bra i bilen. Ja, inte bara rätt, man sitter furstligt i den. Det finns naturligtvis ett högt motorljud. Kanske alldeles för högt, men det tilltalar mig lite grann. Precis som växellådan som är lite annorlunda mot våra vanliga bilar. Som familjebil så skulle jag inte vilja rekommendera den här. Inte på något sätt faktiskt. Men mycket spännande upplevelse har det varit. Och vi ska rulla iväg sakteliga, för man får ta det försiktigt i den här. Annars så kan man råka ut för de mest egendomliga upplevelser. Oj, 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 den kritiken instämmer vi allt helt i. Det är ju så med såna här bilar med mycket effekt och lite vikt bak, då blir de väldigt, väldigt lätta. Och det räcker med att göra ett kanske lite ofrivilligt gaspådrag i en kurva, speciellt på våt asfalt, ja då får man en sån där väldigt svårkontrollerad sladd. Kanske skulle man rent av ta upp det gamla kravet om att såna här bilar skulle behöva någon form av extra utbildning, kanske rent av ett riktigt extra körkort. Men tar man det lugnt, ja då visar sig bilen från en helt annan sida. Men även om Maseratin viftar på baken när det är halt, så går den på torr väg mycket stadigt i undanmanöverbanan, trots full last. Inga problem där inte. Prestandan är som vi antydde tidigare hisnande, och det märks givetvis vid en omkörning. Fast fart 70 och sen upp till 110. Ja, det tog bara 5 sekunder, snabbast av alla testade hittills. Motorljudet är ganska ättrigt och rätt vasst, något som också bullermätningen visade. Men först vår normbil Volvo 740, den har 69 decibel. För Maseratin så blev det 73 decibel som snittvärde. Det är högt. Hisnande acceleration, urstark motor och tradition som racer- och sportvagnsbyggare, det är Maserati det. En sån vagn är naturligtvis extra intressant att titta på under till. Vad döljs det av finesser, eller finns det rent av en del fadäser? Ja, det här är i alla fall en fadäs. Ett av kylrören till luftkonditioneringen sitter så här oskyddat strax under frontspoilern. Och lite längre bak sitter själva oljetråget på motorn, också det är mycket oskyddat. Fjäderben fram, men på racervis med triangelstag som undre bärar. En ganska slät bottenplatta med en stor katalysator. Det är burken i mitten det. Men det här verkar väl lite underligt. En fullständigt idiotisk dragning av ena avgasröret. Ska vara så, säger fabriken. Ska vara så för att det ska ge det rätta Maserati-ljudet. Ett komplett avgassystem kostar förresten 11 440. Motorn då? Jo, den är imponerande. Det är en V6a på 2,5 liter och med en effekt av 188 hästar med dubbla turboaggregat. Kraften är mycket imponerande. Men det här är inte särskilt imponerande. Rörigheten kring motorn, ja den är enorm. Och det vill till mekaniker tålamod för att hitta rätt bland allt som är draget kors och tvärs. Och sånt här råttbo med provisoriska kablar, det ska man väl inte behöva hitta på en bil för en bit över 300 000. Ja, några större problem att ta sig in i Maseratin via låset, det var det inte. Det tog bara 20 sekunder. Och la man ner ett par minuter, då kunde man också ta sig in via dörrkarmen. Ja, visst blir man väl imponerad när man ser en sån här bil med ljust skinn och ädelträinläggningar. Men när den första entusiasmen har lagt sig, så börjar man väl undra om de här som har designat inredningen verkligen har tänkt. Jag tvivlar på det. Ta bara ett sånt exempel som det här med stolsinställningen. Den görs elektriskt med 4 knappar. 3 utav dem sitter på mittkonsolen och den fjärde den har man gömt under stolen i framkant. Urdumt alltså. Sen tycker jag det är dåligt med öppningsvinkeln för dörrarna. Det går bra att komma in, men det är betydligt besvärligare att komma ut.
Och sådana detaljer, det tycker inte jag man ska behöva betala lyxpris för. Första intrycket av en sån här klassisk lyxbil, ja då hurrar man. Men förhållandet till bilen förändras ju mer man skärskådar den. Att köpa den här Maseratin, ja det är rent dåligt. Visserligen har den en synligen kraftfull motor, imponerande inredning och hög prestanda. Men som bil totalt sett då är både BMW och Jaguar bättre köp. Att äga, ja det blir också dåligt. I varje fall om man ska betrakta Maseratin som en vanlig bil. Räkna med mycket höga servicekostnader, höga reservdelspriser och ett andrahandsvärde som inte blir bra förrän bilen blivit riktigt gammal, det vill säga nästan lite veteran. Att sälja, ja det kan möjligen bli bra, i varje fall till rätt pris. Det finns nämligen alltid bilköpare som vill ha något annorlunda och då kan mycket väl en begagnad Maserati passa perfekt. Hur är då instruktionsboken till en sån här bil? Ja, elegant förstås med glättat papper och fyrfärgstryck. Men vår informationsexpert Sissel Håkansson ger den ändå underkänt. Den finns nämligen inte på svenska och det är svagt när man köper en så exklusiv vagn. Sissel granskade den engelska versionen som hon anser både rörig och omständlig. Men den avgörande kritiken, ja det är förstås att den inte är översatt till svenska. Men generalagenten är lyhörd för kritik och har nu lovat att redan nästa upplaga ska komma också översatt till svenska. Idag ska vi ta upp en fråga som åtskilliga tittare har hört av sig om. Det är en fråga som skapar problem, irritation och också olyckor. Just det, det ska handla om rondeller. För just kring det här med rondeller, eller cirkulationsplatser som de heter enligt lagtexten, ja kring dem finns många frågetecken. En del tittare undrar om det överhuvudtaget finns några trafikregler som gäller i rondellkörning, andra tycker mer att det råder djungelns lag. Vi anlitade en grupp experter för att försöka få svar på frågor kring rondellkörning. I den här gruppen ingick folk från Trafiksäkerhetsverket, från trafikförsäkringsbolagen och också flera trafikjurister. Vad kom de fram till då? Jo, de kom fram till att det inte finns några enhetliga regler för rondellkörning. Och då kan man undra hur vi vanliga bilister ska veta vad som är rätt eller fel. Bil A, den vita bilen, och bil B, den blå bilen, kommer båda samtidigt fram mot en rondell med dubbla körfält. Bil B i vänstra filen ska rakt fram, det vill säga höger ut i rondellen. Och bil A i högra filen ska fortsätta till vänster i rondellen och ser inte B's blinkers. Ja, som Kalingmar nyss sa så kommer det mycket brev till Trafikmagasinet med frågor om hur man egentligen ska köra i en rondell. Och om det nu är så att experterna är lite oense så är det ju inte att undra på att landets bilister har bekymmer. Men vi ska i alla fall försöka ge några goda råd här tillsammans med Ola Hagersten, erfaren skadereglerare. Vad vill du säga rent allmänt om rondellkörning? Ja, det är riktigt att det inte finns några klara entydiga regler om hur man ska köra i en rondell. Men om man jämför en rondell med en korsning, det är ju ingenting annat än ett ställe där några vägar möts. Och där finns det bestämda regler om vad man ska göra. Ska du svänga höger så lägger du i höger körfält. Ska du svänga vänster ligger du i vänster körfält. Och ska du rakt fram så väljer du det körfält som är lämpligast med hänsyn till den fortsatta färden. Ja, och då blir svaret på vem som är vållande till den här kollisionen vi har sett idag självklart. Ja, det är ganska självklart. Det är en bil som kan svänga vänster och har lagt sig i det högra körfältet och det är inte speciellt lyckat. Den bilen kommer att få bära ansvaret. Helt och hållet. Ja. Vi ska ta och titta på hur det egentligen skulle ha gått till. Här kommer det. Bil A, den vita bilen, har nu i god tid innan rondellen lagt sig i det vänstra körfältet eftersom den ska fortsätta till vänster i rondellen. Bil B ligger i det högra körfältet för den ska köra rakt fram, det vill säga svänga höger ut ur rondellen. Ja, så den enkla grundregeln den blir alltså att ska du till vänster så håll vänster och ska du till höger så håll höger och rakt fram ta den fil som är lämpligast. Men nu är verkligheten inte alltid så enkel. Dels så utbildas det praxis mycket beroende på hur trafiken flyter vid olika tider på dygnet och dels så finns det rondeller som ser väldigt olika ut. Vi har filmat en del olika som vi ska visa nu. Thank you.
Ja, Ola, det här axplocket visar ju verkligen hur olika rondeller kan se ut. Ja, det gör det verkligen. Och det är alltså särskilt viktigt att man har uppmärksamhet åt alla hållen inne i en rondell. Ja, därför att någonstans i rondellen så måste man ju ofta byta körfält. Och det är just då det är så viktigt att man är med på vad som händer vid sidan. Och att man försöker att få ett samspel mellan trafikanterna. Så ska nog även det här kunna klara ut sig. Ja, enligt experterna verkar det enkelt att köra i rondell, men våra tittarbrev visar ändå att det är lite av roulette. Man vet aldrig hur det ska gå i kontakterna med försäkringsbolag och domstol. Reglerna är så luddiga att man aldrig i förväg kan säga om man får rätt eller fel. Jo då, visst är det rätt att det här är ett skivbromsok, eller om man så vill på engelska en kaliper. Att vi har målat rött, ja, det beror bara på att vi skulle göra det lite svårare för er. Här finns alltså två stycken hydraulkolvar och de pressas ut när man trycker på bromspedalen. Bromsvätskan går i bromsröret och pressar ut de här kolvarna. Och kolvarna, de trycker på varsin sån här bromskloss som i sin tur kniper åt om skivan. Skivan rullar ju med hjulet och man kniper alltså åt den och får därmed broms på bilen. Det här skivbromsoket, ja, det har ett par fästöron som man skruvar fast det med på baksidan på det här viset. Så där sitter skivbromsen och sen är det bara att lägga in bromsklossarna så har man en fungerande skivbroms. Om vi skulle ta och testa er på det där med katalytisk avgasrening kanske. Vad kan ni egentligen om det? Det här, det hävdar jag, är ett så kallat lambdarör i ett katalysatorsystem. Och det har en ganska intressant konstruktion och inte minst funktion. Det sitter här i avgassystemet från motorn, så där kopplar man ihop det. Sen har man en enkel bajonettfattning här uppe för själva katalysatorn. Men det fina med det här lambdaröret är att det finns en liten avstängningsventil här strax innan katalysatorn. En liten ventil här. Och den ventilen, den känner av hur pass smutsiga avgaserna är. Är de för smutsiga, ja, då stängs den där ventilen och avgaserna leds tillbaka här i den här ledningen. Tillbaka via en slang upp till motorn igen där de förbränns än en gång. Och därmed när avgaserna kommer nästa gång så har de större chans att bli renade i katalysatorn. Det här är alltså ett lambdarör. Eller är det kanske inte det? Bland vinnarna drar vi tre namn. Tredje priset består av Trafikmagasinets första hjälpenkudde. Du kan också vinna Trafikmagasinets populära tröja. Eller en komplett uppsättning med kvalitetsverktyg utvalda av Trafikmagasinet. Och hur det gick i förra omgången och vilka som vann, det redovisar vi direkt efter programmet. Skulle ni kunna tänka er att lägga ner ett par årslöner på en ny exklusiv bil och sen såga sönder den innan ni ens har provkört den, bara för att få den så där lite mer personlig? Eller varför inte köpa en gammal folkvagn, lyfta av karossen och sätta dit en sportvagnskaross istället? Ja, i USA, där är idéerna många när det gäller att synas i trafiken och skilja sig ifrån mängden. Vi har besökt en bilfabrik i Miami i Florida som har specialiserat sig just på bilar där kundens smak och plånbok är det enda som avgör. Tröttnat på Corvetter och Mustanger och vill glänsa lite extra i kvarteret, då väljer amerikanen att åka europeisk sportvagn. Mycket krom ska det vara, liksom mahognyinredning. Och automatlådan, ja, den vill man inte göra avkall på än som man åker i en kopia av en 29 års Mercedes. Det är den här bilfabriken i Miami i Florida som plastkopiorna, så kallade kit cars, byggs. Av fyrkantjärn bygger man upp en ram som anpassas beroende på vilket chassi den ska monteras. För poängen är just att använda vanliga standardbilar. Det är när det gäller bottenplatta, motor, fram- och bakvagn och transmission. Chassit från en Cheva eller en Ford Pinto går bra att använda, för att inte tala om den gamla hederliga folkvagnen med motorn bak.
I eget plastgjuteri växer karosserna fram. Det handlar om en glasfibervariant som också används vid liknande bilbyggen i Europa. Och mycket energi läggs ner på finish. För även om det bara är en enkel folkamotor under huven så ska lacken glänsa som om det vore en Porsche. Men också kitcars kan krocka och fabriken har ett stort lager med de vanligaste reservdelarna som är fram- och bakskärmar. Byggsatserna, de levereras till entusiaster som väljer att själva passa ihop plastkaross med underdel från kanske den gamla bilen. Och kunderna, de finns också utanför USA. Bästsäljare är replikan eller kopian av Mercedes SSK. Bilen levereras normalt med ett Mercedes-märke i fronten, men det togs bort när filmkameran kom fram för att påstå släktskap med Mercedes. Det har redan kostat Miami-fabriken en stämning. Kopian av klassiska MGTD kan ge trogna anglofiler hicka. I entusiastögon är det här ett missfoster, men i USA säljer den som smör och amerikanen tror att han åker brittiskt. Plastkopian av Porschen, den har blivit klassisk. Trots att den är dyr så är den en bästsäljare i flera världsdelar. Men det räcker inte, för kunderna är villiga att betala vad som helst för att få något som skiljer sig ifrån det fabriksgjorda. Därför gör man så här. Man slaktar fabriksnya bilar och tuffar till dem och gör dem ännu mer exklusiva. Och nu handlar det om bilar som kostar runt 300 000 kronor styck. Fabriksnya bilar sågas sönder på löpande band här i fabriken i Miami, dit de kommer direkt från GM och Ford-fabrikerna i Detroit. Vanliga modeller är Ford Mustang eller som här Mercury Cougar, bilar med V6-or under huven. Fronten lyfts av och hamnar så småningom på skroten, och det gör också den itusågade bakdelen. För att göra bilen lång som 50-talets dollargrin behövs järnförstyrningar, och bilen förlängs också sammanlagt med en meter. Framvagnen flyttas och nya ledningar dras för bland annat bromsar. Men det mesta av förvandlingsnumret handlar ändå om det yttre. Språket vi hör, ja, det är spanska, för merparten av de anställda här kommer från Kuba. Plåtfronten som skrotades, ja, den byts mot en förlängd motorhuv i glasfiberarmerad plast. Plåt limmas mot plast när nya bakdelen ska monteras. Och så är det dags för det fabriken kanske satsar allra mest på, nämligen att utanverket, att skalet, ska bli så tilltalande som möjligt. Och i den här hallen avgörs fabrikens renommé. Två arbetslag turas om för att garantera en 100% finish. Skarvarna mellan plast och plåt kollas en gång extra innan det så småningom är dags för lack och mera puts igen. Och en pampig grill måste förstås den nya bilen ha. Och nu börjar vi också ana hur den färdiga bilen ska se ut. Luftkonditioneringen specialkollas innan bilen går igenom och får godkänt eller justeras på någon punkt innan den så småningom är klar för leverans.
Förvandlingsnumret är klart och den gråa vardagsbilen har förvandlats till ett specialbygge förunnat ett fåtal. Sen är det ju en smaksak vilken som egentligen är snyggast. Originalet eller lyxmonstret med en prislapp runt 300 000. Och 300 000, det tycker många det är värt för att imponera på grannen med en handbyggd, ombyggd seriebil. Tiffany och Excalibur, ja det är modellerna som ska ge statusglans, den statusglans som vardagsbilarna från Detroit inte anses förmå erbjuda. Det är exklusivt, men knappast något för decemberrusket här hemma i Sverige. Ett extra trafikmagasin med läget på de större vägarna hos SJ och Linjeflyg, det bjuder vi på kvällen före julafton. Missa inte det, extra trafikmagasin alltså mitt i julruschen. Till dess, ha det så bra. Hallå där, gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag. Hallå där, gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag.